nyutnämnd kapten. Hur känns det? Ja, det är kul. Kul att få det förtroendet från lagkamraterna. Så det ska bli kul, absolut. Det har stort ansvar. Ja, härligt. Vad är din roll i laget och hur har den förändrats? Min roll i laget är väl pådrivare. Kan tillföra en del rutin, har varit med några år och tycker jag vill liksom bidra med glädje och positiv anda och det kommer jag fortsätta med. Det kommer nog inte ändra så mycket nu heller, beroende på varför jag har lagkapten, utan det är mer kör som jag gjort tidigare. Mm. Imorgon är det första seriematchen. Ja. Vad är känslan inför matchen? Det är kul att det drar igång nu. Försäsongerna känns alltid så långa och så att det ska bli skönt. Och vi får ju prov direkt här nu med 4 täta matcher, eller till och med 5 kanske. Så att, det ska bli kul. Mm. Ni möter i Malmö imorgon. Mm. Hur bra är Malmö i år? Malmö har ju gjort rätt många nya, eller liksom ett rätt nytt lag i år. Och bra fart tycker jag de gångerna vi har mött dem. Han Adam Lönn ser giftig ut, liksom. Han satsar hårt och så att det gäller att vara på tårna. Och jag tror det kommer bli en minst lika jämn serie i år. Ja, tack så mycket. Ja, tack.